februari som Fiorio var inblandad i en svår olycka. Igår kanade han av vägen varvid två personer skadades lindrigt. Det var cirka en kilometer efter starten på den allra första specialsträckan i dagens etapp i Monte Carlo-rallyt som Alessandro Fiorio i uppskattningsvis 150 kilometer i timmen på ett mycket snabbt parti tappade kontrollen på sin Lancia. Han slog först i en sten och bilen slungades därefter mot den grupp åskådare där de två svenskarna stod. Den ena mannen omkom omedelbart medan den andra avled ett par timmar senare på sjukhus dit han förts i helikopter. En fransman skadades svårt och två andra fick lindriga skador. Fiorios bil gick efter att ha mejat ner åskådarna ner i en ravin och totalförstördes. Alex Fiorio, som är son till Lancias legendariske stallchef Cesare Fiorio, är svårt chockad men liksom kartläsaren oskadd. Monte Carlo-rallyt fortsätter efter olyckan som om ingenting har hänt. Arrangörerna säger att de gör allt de kan för att följa de mycket hårdare säkerhetsbestämmelser för publiken i rally-VM som kom till efter publikolyckan i Portugal för 3 år sedan. Då omkom 6 personer i publiken. Kurt Jonsson för Rapport i Monte Carlo. Den svenske rallyföraren Lars-Erik Torp från Säffle förolyckades idag då han som åskådare blev påkörd och dödad när en bil körde av vägen i Monte Carlo-rallyt. Olyckan krävde ytterligare ett svenskt dödsoffer. Dessutom skadades 3 personer, alla fransmän. Olyckan inträffade söder om Sankt Etienne på 5:e specialsträckan. Bilens förare, italienaren Fiori, en Lancia, tappade kontrollen över sin bil på en raksträcka i 150 km hastighet, for av vägen och 30 meter ned i en ravin. Vid avåkningen påkördes 5 åskådare, däribland de 2 svenskarna. Den italienske föraren och hans kartläsare, Piriollo, klarade sig oskadda. 24-årige Fiorio, som i fjol var 2 i Monte Carlo-rallyt, ska höras av polisen. Det var Fiorio som också igår, fast då på vintervägar, var inblandad i en olycka. De här bilderna från gårdagens Sportspegel visar hur det ser ut längs rallyvägarna nere på kontinenten. Här kommer Fiorio i sin fyrhjulsdrivna Lancia med halvautomatisk koppling. Kanar av vägen, skadar 2 personer. Kommer upp igen och fortsätter. Och fortsätter, det gör Monte Carlo-rallyt trots dagens dödsolyckor. Den omkomne svenska rallyföraren, 28-årige Lars-Erik Torp från Säffle, har tillhört den svenska rallyeliten under de senaste 5 åren. I fjol var han 3:a i svenska rallyt. God kväll. Med i Sportnyttstudion är Lars Österlind, ordförande i Svenska och medlem av Internationella Bilsportförbundet. Är det vettigt att låta den här italienaren Fiorio starta idag efter gårdagens olycka? Ja, den frågan kan man klart ställa sig därför att dels så körde han då en helt ny oprövad bil och man vet att reaktionerna de sitter i ryggmärgen och man kanske inte ska prova en bil i såna här tillfällen. Att låta honom starta om efter gårdagens olycka ställer jag mig också tveksam till. Jag har själv varit med och tagit bort en förare i Jyväskylä-rallyt för några år sedan efter liknande händelser. Ja, vi pratar om förarna, vi ska prata om åskådarna också. Bilderna från igår visar ju att åskådarna står alldeles för nära vägarna. Hur kan man tillåta det? Man kan inte tillåta det och man ska inte tillåta det. Ser det ut som det gjorde på den här sträckan i en av tävlingarna i norra Europa, i England, Finland, Sverige, så låter man inte den specialsträckan köras. Det skulle vara helt otänkbart. Men här har vi en skillnad i värderingar mellan norra Europa och södra Europa. Du var med i Sportnytt för 3 år sedan. Det var i samband med olyckan i portugisiska rallyt och hemmaföraren Santos körde av vägen. Efter en olyckan som krävde 6 dödsoffer beslöt internationella förbundet att skapa större säkerhet. Vad har hänt? Och då tänker jag inte på mindre starka motorer. Jag tänker då på publiken som drabbas. Ja, man gick in och tittade på specialsträckorna. Man vidtog en rad åtgärder. Man gjorde dem kortare. Man satte maxhastighet på specialsträckorna. Och framförallt så gick man in och satte fokus på publiksäkerheten. Man gjorde om rapporterna och man bestraffade de arrangörer som inte efterlevde publiksäkerheten genom att man dubblerade helt enkelt de poäng som man får för säkerhetsfrågor. Ska
Jag frågar dig till slut, vad händer nu efter Monte Carlo-rallyt? Du som är medlem i internationella förbundet, ska ni träffas efter Monte Carlo-rallyt? Diskutera framtiden och framtidens eventuella olyckor. Ja, vi har snart ett möte i internationella förbundet och helt klart så kommer efterlevnaden av regler som faktiskt redan finns att behöva bli någonting helt annat. Vi kommer att driva på ifrån nordisk sida. Vi vill inte ha, definitivt inte ha det på det här viset, och vi vet att kritiken växer i Frankrike där internationella förbundet ligger. Tack Lars, tack för att du kunde komma. Vi fortsätter med tennis. Orsakerna till det som hände, det har framkommit fler fakta idag. Det har det gjort. Idag har nämligen från Frankrike fått bilder som visar det tragiska händelseförloppet då de två svenskarna omkom. De stod en bit från vägen på en raksträcka där normalt sett en rallybil inte ska köra av vägen. Men att den ändå gjorde det den här gången, det visar ju bara att det inte finns något riktigt säkert ställe för åskådare i närheten av en rallybil. Hela rallyvärlden frågar idag, hur kunde italienaren köra av här? Fiorio på sträckan igår, farten är runt 120 km i timmen. Han har idag sagt att han kom utanför asfaltkanten på den här smala vägen och fick kast på bilen som han aldrig kunde parera. I så fall körde han för fort över det här krönet. Ingen annan förare hade problem här. En talesman för Lancia-stallet sa i eftermiddag att det inte var fel på bilen. De förolyckade stod i slänten till vänster här på ett normalt sett skyddat ställe, men det hjälpte inte. Fiorio och hans kartläsare tas om hand direkt efter tragedin. Vous vous êtes rendu compte, vous avez vu que vous partiez? Après. Annars har åskådarna i rallyt i år varit ett större problem än vanligt. Förarna, många av dem har idag sagt att de inte har sett vägen för alla åskådare. Många förare har stannat för att det har varit folk på vägen. Erik Johansson från Ludvika är en rutinerad elitförare. Han kör en likadan Lancia som olycksbilen i Frankrike. Erik har ikväll sett bilderna och han har en egen intressant teori om vad som hände. Ja, jag tror att det är en dubbelpunktering på vänster sidan. Både fram- och bakhjulpunktering. Ungefär 70-80 meter före innan han åker av vägen. Och hur ser du det, menar du? Ja, för att han åker rakt efter den här vänstern där jag tror han slår i utanför asfaltkanten. Sen har han en liten höger och lite gupp och där får han välja bekymmer. Och då ser man att texten på däcket inte är rakt som det annars borde vara. Att däcket kastar väldigt. Och sen syns det att den, nu har jag tittat på den i slow motion flera gånger här, så att fälgen går mot asfalten. Och han har nog inte märkt det, för att jag tar ju i alla fall några sekunder innan däcket blir tomt från det slår i sten. Och det är väl ungefär den här 50-60 meter det tar innan man märker att det är punktering. För att det tar ändå en sekund innan liksom det märks. Och det här är ju gjort på den här raksträckan som han, från svängen till han kör av, är ju bara ja, 2 sekunder, 1,5 sekund vad det kan ta. Beror det på att han kör för fort? Nej, det tror jag inte. Det är nog problem med hjulen, tror jag. Med däckarna. Rally kördes idag vidare trots tragedin. Ikväll leder italienska världsmästaren Biasion 3,35 före fransmannen Auriol. Och på tredje plats finländaren Ari Vatanen 5,46 efter Biasion.